Vi har kikat lite grann på hur vi kan manipulera HTML-taggar och vi har kikat lite grann på hur vi kan traversera i HTML-taggar. Jag tänkte vi tar och fortsätter på det där temat en liten stund. I det här fallet så hämtar vi och sätter olika värden på olika saker. Vi kan med hjälp av jQuery som vi säkerligen har stött på tidigare, inte bara hämta värden ur domträdet. Vi kan sätta saker i domträdet också. I det här fallet så börjar vi med att använda en selektor som hittar checkboxar som är checkt i alla inputrutor så vi kollar på alla inputrutor som är av typen checkbox. Och utav de som är checkboxar så kollar vi vilken eller vilka utav de här checkboxarna som är checkt. Och sen så väljer vi ut att göra val på dem, det vill säga vi hämtar värdet på alla checkade checkboxar. I nästa fall så väljer vi ut textfält som har ett name som är txt. Någonstans så finns det en input type lika med text, name är lika med txt. Det är de DIV, eller förlåt, det är de input rutorna som vi letar efter. Vi använder även här punkt val för att kunna, i det här fallet, inte hämta värden utan sätta värden. Vi sätter värdet hello i de här textrutorna som har namnet TXT på sig. Slutligen så kan vi använda val för att sätta flera saker åt gången. I det här fallet så tänker vi oss att vi har en lista. <hör> vi använder selektorn dollar, parentes, Hashtag LST för att välja ut vilken lista vi vill prata med. och Därefter så använder vi punkt val och eftersom vi har indata till val så betyder det att vi vill sätta värden. Och det vi vill sätta i det här fallet är en lista. Det ser vi av hårdparenteserna och Det vi vill sätta är NY på första positionen, IL på den andra positionen och NS på den tredje positionen. Så vi kan här välja ut en viss lista och sätta värden i den här <hör>, listan. <hör> Vad det gäller Style Sheets så finns det ju såklart en hel del som vi kan göra i JQuery också. Vi kan i JQuery välja ut noder i domträdet och vi kan använda CSS för att... Eller vi kan använda JQuery för att lägga till CSS-klasser eller för den delen också ta bort det. I det här första fallet så väljer jag ut alla p taggar som jag har på sidan. Och därefter så använder jag Chaining för att först göra en Remove Class Blue och därefter en add class röd. Så vad händer då? Vi tar och väljer ut alla peltaggar. Tar Ta bort den klassen blue som finns. Låt oss säga att vi har en klass blue som säger att färgen på texten ska vara blå. Vi tar bort all den blåa texten och därefter så lägger vi till klassen red. Som exempelvis gör texten röd och bakgrundsfärgen gul för att ta något hiskeligt exempel. Så vi använder Chaining för att lägga till och ta bort css klasser på det här. I det här exemplet så använder vi Toggle Class. Vi väljer ut DIV-rutor på sidan och sen kör vi Toggle Class. <toggle>, Toggle betyder att vi kollar Finns klassen Main på den här Divrutan som vi har valt ut. Om klassen MAIN finns så tar vi bort den. Om klassen MAIN inte finns så lägger vi till den. Vi togglar helt enkelt. Av på, av på, av på. Vi lägger till och tar bort klassen med hjälp av den här toggle. Finns den inte så lägger vi till den. Och Om den finns så tar vi bort den. Nästa exemplet. Det finns även en funktion i JQuery som heter hasClass. Vi kan fråga JQuery om en klass finns på en visst valt element eller inte. I det här exemplet så väljer vi ut alla div-rutor på sidan och fråga DIV-rutan, har du en klass som heter MAIN? Och om det där är sant, om det finns en klass som heter MAIN, så kan vi då göra någonting. Vi kan till exempel få alla bokstäverna att dyka upp i omvänd ordning eller vad vi nu vill göra. Det är helt valfritt. Men det som exemplet här gör är att vi kollar om det finns en klass som heter MAIN eller inte. Jag tänkte vi skulle ta och göra lite demo på även det här med CSS och JQuery. Så jag tänker mig att vi har lite, lite textstycken igen och sen så ska vi ha en knapp som lägger till en CSS-klass på en viss text. Vi ska ha en annan stycke text och när vi trycker på en knapp där ska vi ta bort en klass och en tredje knapp som använder den här Toggle Class för att lägga på och ta bort en viss CSS-klass på en viss text. Så det där tar vi och startar igång kodeditorn och kör igång nu tycker jag. Precis som utlovat så ska vi använda Add Class, Remove Class och och toggle Class för att göra saker på den här sidan. Jag har klasser som heter Blue Upper och Fetstil och de klasserna vill jag att vi ska hantera på den här sidan. Om vi kikar på koden som jag har bakom här så har vi en sektion och sektionen innehåller en knapp som heter knapp Add och en klass som heter Add med en text i. Jag har en annan button som heter Knapp Remove med en klass som heter en, en p tag som heter Remove och där finns även klassen Fetstil på den. Slutligen så har jag en knapp som heter Knapp Toggle där jag har en klass som heter Toggle och Mitten. De två CSS-klasserna är pålagda på den här. Jag tänkte vi skulle ta och använda lite jQuery för att eh, använda oss av Add Class, Remove Class och Toggle Class för att få saker och ting att hända här. Först och främst väntar vi på att, in, på att händelsen Document Ready inträffar. När den gör det, när dokumentet är inladdat, är det en funktion som jag vill köra. Den första knappen vill vi ha tag på. Den första knappen heter knapp Add. Jag tar och kopierar den här texten så att vi inte skriver fel. Knapp Add. När knapp Add blir klickat, det vill säga när klickhändelsen inträffar, vill jag göra en function Function i det här fallet ska hitta textmassan som jag kallar för add. Klassen add för att vara exakt. Och på den här klassen, p-klassen add eller p-taggen add. Så vill jag då lägga till en klass. Jag vill köra en add-klass. Och klassen som jag vill lägga till heter blue upper. Vi sparar. Hoppar tillbaka. Sparar och reloadar. Om vi har nu den här texten här och när jag trycker på den knappen så lägger vi på klassen som gör att det blir uppercase och blått. Det finns inget som tar bort klassen här som ni kanske anar. Vi hoppar tillbaka till koden och kikar på nästa sak som vi vill göra. Återigen, selektorn för att välja ut den andra knappen som heter knapp remove. På knapp remove så väntar jag på händelsen klick När klick inträffar vill jag köra en function Och function i det här fallet ska helt enkelt ta bort klassen fetstil. Först och främst hittar vi elementet som heter punkt ”remove”. Och det jag vill göra är helt enkelt ”remove class” Och den klassen som jag vill ta bort är klassen fetstil. Vi såg här om vi tittar på tml koden att eh, den här andra klassen har namnet REMOVE och dessutom så har vi fetstil satt på den där. I stilmallen kan vi se att fetstil säger att fontweight ska vara bold. <coughs> Vi skulle kunna göra något annat här också. Vi skulle kunna säga... Font... Family och så kan vi skriva... Monospace så att vi verkligen ser att någonting händer på den där när jag tänker efter. Vi reloadar sidan och ser att det här är i fetstil och vi har monospace på det där. Och när vi trycker på att ta bort glass så tar vi alltså bort klassen fetstil som gör att texten ser ut precis som vanligt igen. Så här har vi en som lägger till en klass och en som tar bort en klass. Vi har ingen toggle så att säga på den här så vi måste ladda om sidan för att kunna lägga till en klass och för att ta bort en klass på det där sättet. Sista, här ska vi använda toggle och andra sidan. Äh, add class var det vi höll på med. Sista knappen här nere heter knapp Toggle. Kopiera det där. Och här ser vi att det är klasserna Toggle och mitten som är satt på det där. Borde inte det vara... Blue Upper tar vi och säger så har vi lite bättre koll på läget. Så. Först och främst vill jag känna av knapptrycket. Jag gör det med hjälp av en selektor som känner efter Knapp toggle Ska vi skriva detta också. Jag har hört att det är ganska viktigt när man kodar. När knappen toggle blir klickad vill jag köra en funktion. Den här funktionen ska göra följande. Den vill välja ut textmassan och det gör vi såklart med en selektor. Den selektor som vi vill välja ut är knappen Nej förlåt, knapptoggle har vi redan. Vi vill ha... Välja ut den där grejen som vi kallar för toggle Och det vi vill göra är Toggle class. Och klassen som vi vill toggla är... Blue upper. Sådär, sparar. Och hoppar till webbläsaren. En reload senare. Och vi kan nu se här att vi kan Toggle Här är klassen på och här är klassen av. Om klassen finns så tas den bort. och Om klassen inte finns så lägger vi på den. Toggle helt enkelt. Vi kan ta bort klassen där och vi kan lägga till klassen där. Så på det sättet så kan vi då använda Add Class, Remove Class och Toggle Class för att lägga till och ta bort klasser på det hela.